till en ny video här på min kanal. Idag har jag min lillebror igen. Och vi tänkte gå ner och bada lite. Så kommer jag ner först. Så simmar jag iväg. Jag bara, nu simmar jag bort. Det sticker. Det är andra sidan. Och jag börjar, så simmar jag iväg och sen kommer du. Det sticker till andra sidan sjön. Åh, vänta, jag är rädd för ålar. Det finns inga ålar här. Jo, det gör det. Jag såg en ål en gång. De är inte farliga. Jag vet, jag är då rädd för ålar. Va? Okay. Ett häckande